Vi går in i den femte söndagen i fastan och vi ska få höra den gammaltestamentliga läsningen. Gud satte Abraham på prov. Gud kallade på honom. Abraham, här är jag, svarade han. Gud sade, ta din enda son, honom som du älskar, Isak, och gå till landet Moria och offra honom där som brännoffer på ett berg som jag ska visa dig. Tidigt nästa morgon sadlade Abraham sin åsna. Han tog med sig två tjänare och sin son Isak, högg veden till brännoffret och gav sig iväg mot den plats som Gud hade talat om. Den tredje dagen fick Abraham se platsen på avstånd. Då sade han till tjänarna, stanna här med åsnan, medan jag och pojken går dit bort för att tillbe. Sen kommer vi tillbaka till er. Abraham tog veden till brännoffret och lät sin son Isak bära den. Själv tog han elden och kniven, och så gick de båda tillsammans. Far, sade Isak. Ja, min son, svarade Abraham. Isak sade, här är eld och ved, men var är fåret som ska offras? Min son, sade Abraham, Gud utser åt sig det får som ska offras. Så gick de båda tillsammans. När de kom fram till platsen som Gud talat om byggde Abraham ett altare. Han lade upp veden och band sedan sin son Isak och lade honom på altaret, ovanpå veden. Och Abraham sträckte ut handen och tog kniven för att slakta sin son. Då ropade Herrens ängel till honom från himlen. Abraham, Abraham! Ja, svarade Abraham, här är jag. Ängeln sade, lyft inte din hand mot pojken och gör honom inget ont. Nu vet jag att du fruktar Gud, nu när du inte har vägrat mig, din enda son. När Abraham såg upp fick han se en bagge som hade fastnat med hornen i ett snår. Då gick han bort och tog baggen och offrade den som brännoffer istället för sin son. Abraham gav den platsen namnet Herren utser. Idag säger man på berget där Herren blir sedd. Låt oss be. Försoningens Gud, vi tackar dig som sände din son för att rädda världen. Av din kärlek lever vi. Omslut oss med barmhärtighet och hjälp oss att ta emot din nåd. I Jesu namn. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.